Ja. God morgon och välkomna. Vi ska faktiskt börja med att titta på film. Så, nu ska vi prova här. Början och har varit med och testat i ett antal olika ämnen, både på låg, mellan och högstadiet. Då har det varit allt från matematik, det har varit historia, svenska, teknik. Det har också varit engelska. Det har känts som en genuin samarbete där både bolagen vill förstå vad det är vi lärare och elever i skolan behöver och vill ha för att det ska bli ett lyckat test, skulle jag säga, är kommunikation. Att man finns tillgänglig. Och det har jag upplevt att det har det alltid varit i mitt fall. Så att det finns en öppen dialog, en vilja att utvecklas och att lyssna på varandra. Jag skulle mer än gärna vilja testa igen. Det här har varit otroligt lärorikt för mig, för mina elever, kollegor, verksamhet. Det som jag har fått med mig tillsammans med alla olika personer som jag nu har fått lära känna och träffa. Det har betytt väldigt mycket, både för min personliga utveckling men också för verksamhetens utveckling och eleverna. Så ja. Ja. God morgon och välkomna, som sagt. Det här som ni såg, det var Bojan Ralevic som är lärare i Uppsala. Och han berättade här, det var lite brummigt, men ni kanske uppfattade att han har då testat digitala lärresurser i sin undervisning med sina elever i samverkan med bolag och forskare i en plattform som heter Swedish EdTest. Och det här med samverkan för att utveckla undervisning och utveckla digitala lärresurser och utveckla digital kompetens, det är det vi ska prata om här idag. Jag heter Karin Hermansson, jag är FoU-ansvarig och snart även vd på IFOS, som är skolhuvudmännens eget forskningsinstitut. Vi drivs som en ideell förening och är grundade av de tre skolhuvudmannaorganisationerna, SKR, Friskolornas riksförbund och Idéburna skolors riksförbund. Vi är ju i Almedalen, så att vi ska såklart få politiska perspektiv på de här frågorna om digitalisering, om samverkan, med hjälp av två politiker som vi ska få på scen om en stund. Men innan dess så tänker jag att vi ska prata om själva frågan med två experter som verkligen kan allt om Swedish EdTest. Och det är Hanna Elving som är projektledare för Swedish EdTest, och det är Anna Åkerfeldt som är forskare och har varit djupt involverad i utvecklingen av testarenan. Och jag tänkte börja, Hanna, med att fråga dig, vad är egentligen Swedish EdTest? Kan du förklara det för oss alla? Ja, men då finns det en lång version och så finns det en lite kortare version. Och den långa är ganska tråkig, men den korta är att man kan säga att det är Tinder, fast för edtechbolag, alltså utbildningsteknologibolag och lärare. Man möts, vi ser till att man möts. Man kan antingen säga så här, man swipar åt ena eller andra hållet beroende på, är det här en digital lärresurs som jag kan ha användning för i mitt klassrum, i min undervisning, tror jag på den här idén. Och då uppstår ju tycke, och då möts man och så kanske det blir en första dejt. Man börjar testa tillsammans, men vi lär oss ingenting av varandra, och det avslutar man. Eller så börjar det där, liksom, så precis som på Tinder, att det utvecklas till en relation, ett äktenskap, och man börjar testa ännu mer tillsammans. Det kanske kopplas på forskare, det blir fler och fler kollegor som deltar, och sen så jobbar man tillsammans i sin undervisning med att testa ny digital teknik för lärande. Och det vi vet är, vi har jobbat med 200 lärare och 50 bolag under 2,5 år, och en stor majoritet av de lärarna säger att efter ett test så ökar jag min digitala kompetens. Jag känner mig mer bekväm med att testa nytt. Men framför allt så ökar läraren sin kompetens att välja och värdera digitala läromedel. Alltså kritiskt granska, ge bra feedback som gör att bolaget också får produktutveckling som bygger på de här pedagogiska och didaktiska kvaliteterna som man måste ha i en edtech-produkt. Så det är det. Och då blir ju läraren någon som driver kvaliteten framåt och någon som får en säg, och man får liksom
man tycker att det är kul och man blir delaktig. Precis, Bojan från Uppsala är ju en av alla de här 200 som har varit extremt aktiv och jobbat och haft, liksom, det har berikat undervisningen på ett väldigt bra sätt. Och du sa att ni har jobbat i 2,5 år med det här och då har det varit i form av ett projekt finansierat av Vinnova, eller hur? Ja, precis. Jag var tidigare på Nacka kommun och sökte då pengar från Vinnova för att starta en testbädd som Swedish Ed Test är. Och jobbat i 2,5 år och senaste året har vi jobbat jättemycket med att hur ska vi få den här projektet att överleva och inte hamna på offentlig sektors kyrkogård över festliga innovationsprojekt. Och där har ju IFOS kommit in i bilden och kan nu fortsätta både förvalta men också utveckla Swedish Ed Test och addera ett tydligare forskningsben till verksamheten. Men det var väl en jättebra boll över till dig då, Anna. Som forskare, hur har du varit involverad i det här swipandet eller vad det nu är? Kan man dejta dig också i appen? Ja, kanske. Nej, inte riktigt. Som forskare i det här arbetet har jag inte forskat på själva Swedish EdTest-arena, men däremot så har jag varit med och utvecklat det metodstöd som används av bolag och lärare när man testar digitala lärresurser i undervisning. Och som Hanna var inne på, välja och värdera digitala läromedel har jag jobbat med ganska länge och jobbat också med Skolverket och ta fram och se, men hur ska man kunna navigera i den här lite djungelappen som man brukar säga. Det finns jättemånga digitala läromedelsresurser, både gratis och halvgratis och kostar mycket pengar. Hur ska jag kunna veta att den här digitala läromedelsresursen fungerar i mitt klassrum? Och det här att jobba och utveckla ett metodstöd i det här arbetet har varit väldigt, väldigt innovativt, spännande och har inneburit väldigt mycket görande. Som forskare så tenderar man ju lite grann att luta sig lite tillbaka, inte på det sättet kanske luta sig tillbaka, men analysera och gräva djupt. Här är det liksom, okej, vad finns det för forskning? Vad finns det för matriser och mallar när det gäller att välja och värdera digitala lärresurser? Och hur kan vi reducera den här komplexiteten så att vi kan sätta lärarna på banan direkt och sätta bolagen och kunna kommunicera med varandra? Så det har varit en jätteutmaning för mig personligen faktiskt som forskare att just göra. Nu gör vi det här, nu testar vi det här. Så det har varit ett extremt innovativt, spännande och drivet arbete som har baserats mycket på görande. Men luta sig tillbaka mot forskning och framförallt teorier om lärande. Spännande. Och lärandet ska ju ske hos eleverna. Och då är det ju så att eleverna är faktiskt med och testar. Och då ska vi höra vad Bojan har att säga om att göra det här med sina elever. Vi får se om det här funkar igen då. Eleverna som har testat, som jag har haft och testat med, tycker att det här har varit helt fantastiskt. För deras skull så har det varit som att men de känner att de får vara med och göra någonting på riktigt. De får vara med och förändra. De får vara med och bestämma. De får vara med och tycka till. De får känna sig viktiga. Och sen även också när, låt säga när vi har testat en produkt och jag tar den feedbacken som de har haft och ger den till företagen i fråga. Och när de ser att den feedbacken då har att de har blivit lyssnade på, då känns det som att de har varit med och utvecklat någonting. Det känns jättestort. Så de har verkligen längtat efter att ha de lektionerna där jag har anmält mig av ett test. Så det har varit superbra. Även vissa gånger så har de fått träffa bolagspersonerna och fått ställa frågor lämna sina åsikter och så har varit hur bra som helst för dem. Jag skulle säga att någonting skulle behöva utvecklas eller kunna utvecklas så skulle det kunna vara att få med eleverna ännu mer på tåget. Just nu är de i form av att jag kanske som lärare har bestämt men nu ska jag testa den här produkten och de får vara med på det. Men om de också kanske på något sätt skulle kunna tycka till att låt säga genom ett elevråd, någon kanske får en idé, skulle vi kunna testa det här? Ja, varför inte? Just det, eleverna. Men
att ha eleverna med på det här sättet, vad är poängen med det? Borde man inte först utveckla någonting som man vet funkar och sen testa på eleverna så inte de är någon slags försökskaniner då? Eller? Och hur ska man veta att det funkar om man inte har jobbat med de som ska lära sig? Det är ju här, alltså lärande är ju bland det mest komplexa man kan göra. Och jag vet, ni som var och lyssnade på samtalet innan det här, så handlar det just om komplexitet och hållbarhetsfrågor. Jag skulle säga att lärande är det absolut mest komplexa. Jag menar, det är någonting som funkar alldeles fantastiskt i ett klassrum, i en undervisningssituation. Där har en individ som är lärare och sen så har du 25 individer som ska lära sig. Alltså det är klart att det finns ju extremt många olika sammanhang och ömsesidiga beroenden i det. Så att veta att det här funkar här och sen funkar det här och sen funkar det här och sen kan du liksom sätta att det här är de 5 bästa digitala lärresurserna, men det funkar inte. För att det finns olika sammanhang, det räcker ju med att Lisa gör slut med Pelle på rasten och sen har en helt annan setting i ditt klassrum. Så att du måste ju jobba med dem. Och dessutom tänker jag ska säga, Bojan hade gärna kommit till Visby, men han är sommarlov, han är lärare, men han är också på bröllopsresa, annars hade han varit här. Men han beskriver ju också precis där, men att det blir ju ett engagemang. Man blir ju delaktig och jag tycker att man ska både involvera professionen, alltså lärarna, i den här utvecklingen. Alltså det man är med och skapar, det tror man ju på och vill använda. Men såklart också så behöver ju lärarna ta med sig eleverna i det. Just det. Håller du med om det som forskare, Anna, att det här med hur man använder eleverna och tar reda på vad som fungerar? Ja men verkligen, och även om vi kanske inte direkt har adresserat eleverna, så är det ju väldigt viktigt det där med professionen, att ge professionen möjlighet att utforska och värdera det som fungerar i deras klassrum. Vi vet ju att det finns best practice och det fungerar till en viss gräns. Det är just det där komplexiteten som gör att vi, med metodstödet, att vi vill ge lärarna en reling att hålla sig till. Och få professionen att titta på. Men om du tittar på de här aspekterna så kommer du i alla fall rätt på banan. Så att professionen blir väldigt viktig. En stark profession och också en stark edtech-bransch som vill utveckla kvalitativa edtech-produkter. Och det vill man. Alltså, det finns ett jätteengagemang bland edtech på daget och det finns ett jätteengagemang bland lärare och professionen. Så lita på professionerna. Det är väl en del. Sen det här med komplexiteten när det gäller just att välja och värdera digitala lärresurser, som jag var inne på lite tidigare, så har vi ju en ganska stor vana vid kanske att titta i en bok, att vi kan ta i den fysiskt, vi kan bläddra igenom den, den är uppdelad i olika kapitel och vi ser lite, ungefär de här uppgifterna och så vidare. När det kommer till en digital lärresurs är det väldigt svårt att greppa och bläddra igenom och få en överblick över den digitala lärresursen. Dessutom så när vi interagerar med en digital lärresurs så händer det ju saker. Det händer inte så mycket i boken om man interagerar med boken. Visst, det händer kanske kognitiva processer, men kanske inte så mycket att boken förändras i sitt innehåll eller sin karaktär eller funktionalitet. Så där behöver man eleverna som är inne, testar och arbetar. Jag brukar ta ett exempel med att jag höll på att utvärdera konferensverktyg här för ett tag sedan. Och det var ganska utmanande eftersom det var jag som var konferensdeltagare. Och så Anna 2, 3, 4, 5, 6. Så att jag torrsimmade där ett tag och det var väldigt svårt att få syn på alla funktioner. Ja, men hur blir det när man interagerar? Så att testa i autentiska situationer i klassrumsmiljö är väldigt, väldigt viktigt. Men ni var inne på det här med bolagen också. Bojan pratade ju också om bolagen. Och det där kan man ju fundera lite grann över då. Bolagen, deras intresse i det här måste ju vara deras affärsidé och att få sina produkter sålda och sådär. Men hur hanterar man det i den här miljön? Vi skulle ju egentligen ha haft, ni som har läst programmet innan ni kom hit, skulle ha haft Janne Jeppesen här som är vd för Swedish EdTech Industry. Vi har gjort det här i samarbete med dem. Men hon har tyvärr skadat sig i foten så hon kunde inte komma hit. Så det är därför som vi inte har henne med. Men för att prata lite om bolagens roll ändå, vill du säga någonting om det, Hanna? Och nu sitter det ju flera bolag här inne som har varit med och testat. Så ni får räcka upp handen jättegärna nu och korrigera mig eller lägg till. Men, alltså, ja, men det är klart. Alltså, det är jättesvårt att mötas mellan offentligt och privat. Och man har olika drivkrafter, man har olika organisationskulturer. Man jobbar på olika sätt och man styrs på olika mål. Liksom en,
Men det är bara, har man jobbat i en kommun så finns det, alltså, finns väldigt, det är liksom en måldjungel för en, liksom en lärare eller en förvaltningschef att ta sig igenom. Och för ett bolag måste ju gå i vinst med vinst, annars så kan man ju inte liksom nyttiggöra sina produkter. Det är ju själva drivkraften i, hos ett bolag. Men det vi har jobbat väldigt, väldigt mycket med, det är dels har vi vågat vara i den där ja, smärtan och friktionen av att mötas. Och vi har designat ett metodstöd som ger en ram, en liten låda. Här kan jag vara, här får jag testa, och vi gör det på lika, ja, lika villkor. Men vi har bestämda regler för hur vi beter oss i den här boxen, både som lärare och som bolag. Men som lärare har du ju också ett ansvar att ge feedback, att faktiskt jobba med verktyget eller med lärresursen och engagera dig och avsätta tid. Och som bolag så har du ett ansvar att inte vara med och testa för att bara hitta en kund eller liksom bara jobba med marknadsföring, utan vi ställer jättehöga krav på att som bolag så ska du komma in med en utvecklingsfråga. Vad är det i din digitala lärresurs som du behöver feedback på? Kan man inte svara på den frågan, då ska man inte vara med i Swedish Headtest. Och sen är det ju, menar, om man som bolag inte kan utveckla en digital lärresurs som matchar ett behov hos användaren, då har man ju, då har man ju ett problem. Alltså, då ja, kommer du inte flyga. Och så det är ju, man vill, det där samarbetet är jätteviktigt. Men det är svårt, och det måste man erkänna. Och det måste man jobba med, och det måste man jobba med från båda sidor. Är det någon av er som Hanna lite grann pekar ut här i publiken som skulle vilja kommentera det? Som mm. Ja, mm. Perfekt. Här får du, får en mick här. Får en mick, en fin. Ska jag hålla den så? Ja, okej. Okay. Cecilia Lilja, Natur och kultur. Någonting som vi upplevde under tiden innan Swedish Headtest fanns var att det är väldigt svårt att hitta lärare som vill ta sig tid att testa. Men med Swedish Headtest så blev det liksom lite sanktionerat uppifrån. Rektorer och huvudmän som, ja men det här ska vi liksom vara en del av, och det är forskningsbaserat och ni vet, de bitarna. Och det är precis som du säger, Hanna, om man inte får hjälp av användarna att utveckla sin produkt vidare, då flyger man inte så länge, så det behöver ju vi behöver ju alltid använda feedback. Och lärare tar sig inte riktigt tid alla gånger. Så det har varit jättevärdefullt med Swedish Headtest från vårt håll, trots vårt vinstintresse. Jag tänkte att där säger du någonting som jag tror är viktigt också, det här med att ha med att det kommer från huvudmannanivån. Du sa någonting om sanktionerat uppifrån, och det är ju någonting som jag tror är överhuvudtaget viktigt när man ska utveckla undervisning, utveckla skolan, att man ser till att ha huvudmannanivån och rektor med sig. Det blir inte hållbart i längden om det är enskilda lärares eldsjäls driv som driver det bara. Det är väl någonting som vi på IFOS pratar väldigt mycket om och verkligen försöker att få in i alla de satsningar som vi gör. Ja. Och där skulle jag säga, det är ju IFOs styrka, och det är därför det är bra att IFOs är den organisation som driver vidare Swedish Headtest. Vi har ju jobbat med 12 både fristående och kommunala huvudmän under 2,5 år. Men IFOs så blir det ju liksom, ja, alla era medlemmar kommer ha tillgång, så det blir också ett större urval av olikheter och större, alltså man kan jobba mer med likvärdighet genom hela Sverige. Så det är jätteviktigt, tycker jag också. Just det. Har vi någon mer inspel från bolag eller andra i publiken som skulle vilja ställa en fråga eller så? Vi har en där. Bra fångat. Utvecklade. Hej, Åsa Stolt, vd på Glerups och vice ordförande i Lärmedelsföretagen. Och jag är inte så påläst, Hanna, men jag vet att vi har varit med också i ett test, och utmaningen där är liksom att bryta ner en liten del och testa. Det är lite det som är utmaningen, men det är jättespännande. Men jag tänkte generellt med digitala, om jag pratar läromedel som även Cecilia från Natur och kultur jobbar med, är ju att där kan man ju jobba både med lärare och elever på ett helt annat sätt än med en tryckt bok. Vi jobbar ju mycket med pilotskolor, och det intressanta är ju där att lärarna ger jättemycket feedback, men eleverna är extremt engagerade. Och det finns inga bättre korrekturläsare än elever, kan jag säga. De verkligen är jätteaktiva. Så att antingen pilot som är mycket bredare på mer kanske klara produkter, men även detta är så spännande för man får både lärare och elever att engagera sig.
Ja, men tack. Och jag tror, tänker det här som du säger med att bryta ner det. Det är väl någonting som vi har pratat om också. Att det här att inte bara testa lite fritt, hej och hå, så där, som att vi bara provar lite hur det funkar, utan faktiskt ha ett fokus och ha en systematik. Och det är kanske det du ska kommentera, Anna. Ja, men, lite det. Jag tänkte berätta en liten kort just som du var inne på. Just det här att bryta ner och också känna att man har ett språk att kunna prata om den här typen av funktionalitet. Vad är det man ska... Ska man kommentera det stavfelet? Eller liksom är det övergripande nivå? Alltså det finns så otroligt många frågor. Jag jobbade på förskollärarprogrammet på Stockholms universitet som universitetslektor. Och där jobbade vi just med att välja och värdera digitala lärresurser, som använde vi en modell som jag utvecklade tillsammans med Staffan Selander åt Skolverket. Och jag jobbade där i några år och det traskade igenom ett gäng förskollärarstudenter. Och vi gjorde ungefär samma saker, vi utvecklade kursen såklart under vägens gång. Under de här åren så var det en student som räckte upp handen och var så här jätteivrig. De var så här: Anna, vet du vad? Jag kontaktade bolaget och så berättade vad jag tyckte utifrån mina didaktiska kunskaper om småbarnslärande. Och de sa, men gud vilken bra idé, det här ska vi titta närmare på. Och det är det, jag tror att det är det som är så otroligt viktigt med den här testarenan. Att de vågar, de här lärarna vågar ställa krav och faktiskt ha en dialog med Glerups, ha en dialog med natur och kultur och så vidare. Att verkligen liksom skapa det där mötet. Och jag tror att metodstödet i sin light, eller liksom i den versionen det är nu, så ger man liksom en ingång till diskutera de här frågorna, jobba med de här sakerna, titta på de här, rensla på den träden, nu tittar vi på den här trädet. Jag tror och hoppas att vi har stöttat lärarna i det och det systematiska strukturerade sättet. Begränsa sig och vara systematisk, det låter som nyckelord. Vi ska gå över på lite mer av de här politiska frågorna kring hur man kan stimulera det här. Vi ska be två till personer att komma upp på scenen, så jag tänker om ni flyttar över precis, och så ska vi ha upp Jenny Claesson som är kommunalråd i Uppsala och ordförande i utbildningsnämnden där, och Lars Hjälmered som är utbildningspolitisk talesperson för Moderaterna. Jag ska säga att Jenny är från Liberalerna också, riksdagsledamot. Igen då, för er som har läst programmet så har det även här skett ett litet utbyte, men så är det i Almedalen, man kan få förhinder och det kan hända saker, men vi är jätteglada för att ni är här. Så vi har nu alltså en representant för den nationella nivån, riksdagen, och en för en kommunal nivå. Uppsala har ju dessutom varit med och testat Swedish Ed-test. Bojan var ju från Uppsala här. Ni har lyssnat nu då här. Jag har sett att ni har suttit och noterat lite. Så nu är jag jättenyfiken på era... ska vi klicka fram era namn här också? Hade jag ju på... Titta, vad fint. Det gäller att hålla reda på alla saker här. Teknikens digitala värld. Reflektioner. Vi börjar med dig, Jenny. Hur tänker du kring det här du har lyssnat på? Jag tänker väldigt, väldigt mycket. Jag är ju otroligt glad över att vi har Bojan och de resultaten som vi har i Uppsala. Men jag tror att vi kan göra ännu mer. Som politiker så kan vi ge rätt förutsättningar. I Uppsala har vi bland annat dels satsat på detta, men också satsat på en digital färdplan för utbildning. Vi satsade ungefär 13 miljoner från 2019 fram till nu. Vi har också en samverkansmodell i en stiftelse som heter STUNS. Och vad står det för? Jo, det är stiftelsen för samverkan mellan näringslivet, det offentliga och akademin. Och här tror jag att vi kan göra mycket, mycket mer. Så det tar jag med mig härifrån. Men också de fantastiska resultat. För att vi är olika individer. Det blir likvärdig utbildning om vi har fler möjligheter till lärande. Så tänker jag. Du då, Lars, vad tänker du om de här? Jag tycker det stimulerar när man hör flera exempel när man använder tekniken på ett sätt som inte har skett tidigare, både med läromedel och andra delar för att utveckla undervisning. Och jag tror att det på många sätt är gravt underutnyttjat i skolan och skolsystemet. Vi kanske kommer in senare, men jag tycker det finns ju lärdomar man kan dra från pandemin när det har forcerats, både positivt men också sånt vi behöver tänka efter ordentligt då. Jag tror också
vill jag säga, för jag är verkligen teknikoptimist som civilingenjör jag är, men jag tycker också man ska ta en seriös diskussion. När ska vi använda digitala läromedel? När ska vi inte göra? Bara som ett exempel är att vi ganska nyligen har haft en diskussion kopplat, som ni kanske vet, kring förskolan och användningen. Där tycker jag vi måste ha en seriös och djup diskussion. Hur får man in detta på ett bra sätt? I vilka åldrar ska vi ha det? I vilka åldrar ska vi inte ha det? Hur kan vi ge förskollärare eller senare lärare rätt förutsättningar att kunna nyttja alla de här möjligheterna på ett helt annat sätt än idag? Jättebra. Jag tänkte det här med, vi har pratat mycket nu om bolagen och den här samverkansmodellen som ju Swedish EdTest är. Den här, det brukar man ju i många sammanhang kalla för triple helix när man jobbar i den här trippelsamverkan mellan lärare, forskare och bolag. I andra branscher, du sa att du är civilingenjör, i teknikbranscherna så är det här jättevanligt. Man jobbar i samverkanskonstellationer, men på utbildningsområdet så är det inte särskilt vanligt. Varför är det så? Hur tänker du kring det? Jag vet att du har jobbat med näringspolitiska frågor tidigare, så du kanske... Ja, alltså, jag tycker att man måste jobba mer med att involvera lärare och elever med att utveckla detta. Jag skulle dock säga att jag tror att den politiska önskan är ändå att man överlag får det baserat i vetenskap och evidens och beprövad erfarenhet, så att vi senare ser att det verkligen ger resultat och rätt användning och sånt där, bara för det sagt. Nej, jag skulle snarare säga att det vi behöver göra är att titta på så här, vilka är bäst på detta. Ett exempel, om vi kan ta Triple Helix, det är ju Lindholmen Science Park som är bäst när det gäller IT, mobilitet och fordonsutveckling. Som är ju värd bland annat för det nationella AI-programmet. Där jobbar man ju både mellan de klassiska så att säga, fordonsbolagen, man samverkar med nya uppstickare, även offentlig sektor är med till exempel och sånt där. Titta på liksom, vad är det de gör bäst för att verkligen få liksom, världsledande satsningar. Väldigt ofta är det naturligtvis att det börjar basalt på sådana saker som nytta, det vill säga det ska ge ett mervärde för de som är med. Jag tycker en lärdom är också därifrån att det inte ska vara gratis, vill jag på säga, utan alla måste bidra antingen med pengar, egen tid och känna så här att vi investerar i detta, som man har ett ägarskap och som ett lackmustest för att man verkligen vill så att säga, vara med och bidra för att det ska kunna vara. Det är några av framgångsfaktorerna om vi tittar där. Har du någon? Nej, men jag tänker ju, för ni nämnde det här med att få med lärarna, finns tiden och finns, och där behöver ju vi också ge dem rätt förutsättningarna för lärarna. Och återigen så handlar ju det här om strategi och budget. Det är där vi landar. Sen precis det du nämner kring samverkan. Det finns så många plattformar där det faktiskt fungerar. Och här tror jag att vi behöver bli bättre på också att samverka över liksom branschgränser. Och jag tänker mig också att utbildning är fortfarande ganska konservativ. Och jag tror att vi behöver trycka fram nyttan av digitaliseringen. Jag var med i en panel igår där en forskare beskrev att om vi använder, hon har provat, Katarina Gottsch, hon har provat VR och hur snabbt man lär sig om man använder VR versus traditionellt papper att läsa. Och det var 230% snabbare. Det är helt fantastiskt med VR. Och någonstans här så tror jag att vi behöver fundera, för precis det du beskriver, vi är olika individer och hur kan vi använda tekniken för att inget barn ska lämnas efter och inte heller hållas tillbaka. Men får jag bara säga det, jag tror att utan att göra det en skoldebatt så vill jag bara säga att jag tror att överlag måste vi ha en diskussion om vilka så här, alltså, nej, men läroplaner, betygskriterier och sånt där. Väldigt ofta får vi inte glömma bort att många lärare upplever att betygskriterier är otydliga. Vad förväntas eleverna kunna? När man läser vissa kurs- och läroplaner så upplevs de lite diffust och sånt där. Nu görs vissa ändringar, men jag tror att det är mycket mer att man kommer tillbaka till detta, för att hellre struktur på något sätt så att man som lärare får rätt förutsättningar, man vet vilka krav som är, som elev vet vilka krav som är. I synnerhet skulle jag säga att alla de som kanske inte har stöd hemifrån kanske ska jobba på distans, då är de här ramarna ännu viktigare. Och då tror jag senare kommer allt detta med så här, IT-användningen blir att det blir ännu bättre då om ramarna i botten sitter. Men så titta på dig här, Anna, om du hade någon, någon kommentar eller fråga på det. Men... Nej, det ja, men det, ja, men några korta kommentarer. Jag tänker att den här komplexiteten som vi var inne på tidigare, det här med vad som är bäst, och vi ser verkligen just att om någon lärde sig 230% när vi förflyttar den här liksom,
den mallen eller den bäst i en annan kontext, så möjligtvis så förändras saker, för vi har olika ämnen, vi har olika elever, vi har olika förutsättningar och villkor och så vidare. Så att det är därför professionen här blir så himla viktigt, och hur man använder då, som ett exempel VR då, i undervisningen. Och det där tror jag liksom, ja, men hur används det? Hur gör man? Hur arbetar man? Och att professionen måste bli stärkt i att känna sig, ja, men om jag testar och prövar och jobbar så här och ser så här, ja, men här verkar det hända någonting, då kan jag fortsätta skruva det. Men här händer ingenting för de här eleverna. Så att verktygslådan måste innehålla så mycket didaktiska verktyg så att lärarna har möjlighet. Och det är både didaktiska verktyg i form av metoder, men också digitala lärresurser. Och det är där jag tror att man måste se så här, ja, men vad är det då som fungerar bäst för mig i den här situationen? Och sen vill jag också kommentera just med bara kort lite grann i vatten om förskolan. Och jag tror att digitala lärresurser kommer i all flavors, och det kommer vara väldigt svårt. Vad är en digital lärresurs i vissa olika situationer? Och där tror jag man ska vara ödmjuk inför komplexiteten och titta på vad är det, vad gör man, hur gör man? Är en digital lärresurs när man... Alltså begränsa digitala lärare när man är ute och dokumenterar med en kamera. Är det då en användning med digitala lärare som man ska begränsa, eller är det möjlighet? Alltså verkligen ta tag i frågan och borra lite djupare i den med den komplexiteten. Men, vad säger, ja. I läroplanen för förskolan så står det att du som förskollärare ska introducera digitala läromedel. Mm. Men du gör ingen skiftning mellan om du barnet är 1 år eller 5 år. Det står egentligen inte med rekommendation hur du ska göra det. Och det är det jag tror att vi behöver ha mer av en diskussion. Hur gör du på rätt och bra sätt? Absolut. Mm. Nej, men nu är jag varken politiker eller forskare, men jag har ju jobbat med en förskola som har testat tillsammans med oss, en ganska liten förskola där, ja, men man har en ganska blandad elevgrupp, och det är ganska stökigt liksom, klientel där. Och där var ju förskollärarna innan, för några år sedan, så var paddan, stack man till det barnet som var jobbig så att det blev lugnt, så man kunde jobba med resten av barngruppen. Men det som de har börjat göra med oss nu, dels beskriver vissa förskollärare, ja, men när jag börjar testa, då känns det som att jag har kommit fatt barnen i deras digitala kompetens. Nu kan jag ungefär, i varje fall kanske lite mer än dem. Men sen har de ju också skapat en grupp av kollegor, förskollärare, där de också diskuterar. Hur ska vi använda paddan? I vilka situationer? Vilka appar ska vi ha? Vilka appar ska vi radera? Hur, alltså så att det blir faktiskt ett pedagogiskt verktyg på förskolan. Och det där kombinerat med forskning, för det måste man ha, men forskningen går oftast lite långsamt, och verkligheten går ganska snabbt, så det måste ju liksom finnas, förlåt Anna, men det måste ju finnas liksom både och i det där. Och det som de lär sig här i sin, de kallar det för en innovationsgrupp, det kan ju också bli forskningsteser som Anna eller någon annan kan titta vidare på. Så att det, jag tänker att, att båda behövs i det. Ja, men jag håller med, och just den här, jag tycker vi ser det lite i Swedish Edtech, just den här liten våg som vi sätter fart på, och sen händer det grejer som vi inte riktigt kanske inom ramen för Swedish Edtech har någon koll på, vilket är bra. De behöver kanske inte oss sen efter ett tag, och det är vi glada för. Men om det här med samverkan och att jobba på det här sättet, om det nu är så bra nu då, hur ska man då stimulera det, kan man ju fråga sig, och hur ska man både få tid och pengar att göra, för det är ju ganska omfattande, det tar lång tid, speciellt om man ska ha forskning med, som vi just sa, hur ska man göra det då, och hur ser ni som från ert håll, både från statligt eller nationellt håll och på kommunal nivå, hur kan man stimulera den här typen av arbete? Ska vi börja? Nej, men några tankar vi har. Det första är att vi tycker att man ska göra en vidareutvecklad lärarutbildning. Det är av fler helt andra skäl, bland annat kopplat till att ungefär hälften av lärarstudenterna hoppar av antingen under utbildningens gång eller tidigt i yrket. Men också baserat på en del av kritiken som kommer är just att man bland annat inte upplever sig helt förberedd för yrket. Till exempel detta med praktik, didaktik och sånt där. Så det ser vi ju skäl att det är ju Stockholms universitet och andra bättre än jag, men formulera hur kan vi utveckla en lärarutbildning. Men det är ju ett ben i detta för att fundera på hur står man bättre förberedd för det här viktiga yrket på olika sätt. Det andra är ju naturligtvis titta på professionsprogram. Där har ju regeringen nu agerat genom att ge uppdrag till Skolverket och sånt där. Vi hade ju tyckt kanske att hellre man skulle lägga det på universitet och högskolor, men ändå, det är en bit i det hela också. Och sen digitaliseringsstrategin man har haft tidigare. Där funderar vi rätt mycket nu, så att säga, vad ska vi starta
insatsen eller styrningen i detta var. Vi har inte fullt ut landat på något sätt. För ena sidan så är det ju att mycket ska blomma. Samtidigt så kanske man vill ha en styrverkan kring vad är det allmänt man rekommenderar för att säkerställa kvalitet, läromedel, att du ska få en likvärdighet och sånt där. Och det är bättre värde. Så där funderar vi ganska mycket på vilka uppdrag man ska ge och sånt där. För i forskningsproppen när den kom så fanns det väl en del om att den här typen av miljöer för samverkan behöver stöd och så. Jag vet inte om det egentligen har realiserats så småningom. Du företräder ju inte regeringen, men det har ju funnits ganska mycket uttalat att samverkan på det här sättet är bra. Så. Men på kommunal nivå då, för att stimulera och uppmuntra den här typen av samverkan? Och jag tänker ju här, vi har ju en fördel i Uppsala, men jag kan tänka generellt som kommunpolitiker så är det ju att avsätta medel i mål och budget. Och tydligt jobba med en digital strategi och bryta ner den i hela kommunen. Mm. Det kan vi göra. Sen så vi har en hel del riktade statsbidrag till alla kommuner runt om i landet. Det är någonting som jag gärna skulle vilja se att vi ser över. För det skapar inte en långsiktighet och ingen förutsägbarhet. Det är varken för skolorna, och för eleverna eller för kommunerna. Så det är någonting som jag tycker att vi behöver kolla på längre fram. Och den är ju inte då på min kommunala nivå, men jag får trycka upp det här nu att vi får jobba med att statsbidragen slutar. För det är ju ett år finns, inget finns. Och då skapar vi inte långsiktigheten för lärandet och en likvärdig skola. Så det är vad vi kan göra kommunalt. Och när det gäller, du nämnde digitaliseringsstrategin, den som regeringen la fram för några år sedan när det nu var, den löper ju ut här och det ska bli en ny digitaliseringsstrategi, är det meningen. Hur ser ni på det då? Vad ska du göra i Uppsala kommun vad har du för strategi? Vad skulle du vilja finns i strategin? Nej, men framförallt skapa förutsättningarna att det finns. Givetvis grundat på forskning och i nära samverkan. Alltså Uppsala är ju, jag kan inte sluta prata om Uppsala givet att jag är kommunalråd i Uppsala. Vi hade Bojan där och så. Vi har två fantastiska universitet också. Att skapa plattformen och mötesplatsen för mötet. Inte bara mellan lärarna och rektorerna utan också mellan olika branscher. För att vi vet att lärandet och livet börjar ju i skolan och det fortsätter ju sedan hela livet. Så att vi behöver skapa de förutsättningarna för alla att mötas över gränserna. Mm. Lars, någon mer tanke kring det här med skolans digitaliseringsstrategin för den framöver? Vad är det vi behöver jobba med? Nej, men det som jag sa, bland annat detta med lärarutbildning och sånt där. Så klart, sen funderar vi rätt mycket kring IT-politiken i stort naturligtvis. Kring tillgång till nät och uppkoppling, digitalisering i staten, hur man forcerar för myndigheter och sånt där. Där funderar vi också ganska mycket naturligtvis. För det är en annan del av det hela, men det är också viktigt kring statens styrverkan på något sätt. För att hända. Har någon av er någon fråga till våra politiker här innan vi börjar runda av? Något som jag borde ha frågat om? Nej, men jag tycker att det är bra att ni har ögonen på frågan. Och Skolverket har ju ett sektorsansvar för skolans digitalisering och det är ju bra att det finns ett övergripande ansvar. Sen tror jag att där finns det ju också samarbetsavtal både med edtech-branschen och Karin, du ska vara delaktig i det. Jag tror att det arbetet verkligen behöver breddas och vara väldigt på riktigt. Sen så när vi pratar med Skolverket så vi jobbar ju precis, vi använder samma ord vi använder. Du har ju också jobbat med Skolverket så att våra metoder stämmer ju väldigt väl överens med det Skolverket redan idag rekommenderar huvudmännen att göra. Men skillnaden är ju att Skolverket det är fortfarande dokument man kan ladda ner och det är strategi, ja, möten. Men vi är ju plaskdammen. Man får ju göra med oss, man får ju jobba med oss. Och det kommer inte, jag tror ju inte att det kommer ske så mycket utveckling och så mycket nerifrån upputveckling om man inte får göra saker. Så jag tänker ett benskick är, och det vet jag, det gör ju många regeringar runt om i Europa nu, med Österrike, Storbritannien, gör nationella satsningar på precis den här samverkansytor eller testbäddar just för att få igång utvecklingen både uppifrån och nerifrån som tydlig strategi, men det måste också hända här. Det tror jag är viktigt. Det är ju också, ja, precis. Det händer saker även i andra länder. Det är inte bara en svensk uppfinning det här med en testbädd eller en testarena på det här absolut sättet. Absolut inte. Vi fick vår inspiration från Finland och nu har vi hjälpt till
och inspirera en, ja, både en testbädd i Kanada men även de som drar igång i Österrike, Danmark och så här. Så att det, ja, det Europa, alltså kommissionen sätter också fingret på det här precis nu och kommer nog ganska snart att gå ut och uppmuntra att man faktiskt jobbar på det här sättet. Så att det är inte... För att bara säga, något som möjligen kan vara en symbol då, Hanna, för så här, men det är ändå de nationella proven, de digitala. Alltså, där, jag vill bara säga så här, det var alltså 5 år sedan riksdagen sa vi vill ha digitala nationella prov och nu ser det fortfarande ut som det kan dröja ett antal år till för att det är motstånd både i regeringskansliet och Skolverket. Jag vill bara säga att det, jag förstår att frågan är mycket större än så, men för mig är det ett tecken på ledarskap på något sätt också. Liksom, att ska vi få någonting att hända så kanske vi behöver ett antal sådana här där man forcerar vissa saker. För det är ju inte unikt om vi tittar ut i skolsystem i andra delar av världen att du använder den typen av så här, digitala lösningar för prov och examination. Så för mig är det helt obegripligt att det ska ta nästan 10 år att få de första digitala nationella proven på plats. Så det är väl en symbolik att vi och andra måste tänka till hur vi får något att hända. Mm. Ja, bara en kommentar till, jag tycker det är jättebra de här mötesplatserna som ni nämner, både Lindholmen och det som ni nämner i Uppsala, just att de här mötesplatserna mellan akademin, näringsliv och offentlig sektor, i det här fallet och skola, som är otroligt viktig för oss också som, ja, men som forskare, att kunna ha de platserna och kunna mötas mer i den här konstellationen. Sen när det gäller digitaliseringsstrategin så är ju forskningen en som jag tycker är såklart ett prioriterat område och bygga upp de här arenorna där vi kan samverka. Men också som vi är inne på, ja, forskning går långsamt. Och jag brukar säga så här, ja, det måste gå långsamt men det måste också accelereras lite grann. Och det tycker jag, tror jag, är en ganska spännande. Hur skulle man kunna jobba lite, med lite snabbare cykler när det gäller forskning? Och nu är vi inne på snabbhet och tid och tiden håller på att rinna ut så att vi behöver avrunda. Jag vill bara, för när jag gör det, återkoppla lite till vår rubrik från influencer till influencer. Varför satte vi den rubriken? Ja, det är ju för att vi tänker att den här testarenan, testbädden, vad den nu ska kallas för, faktiskt gör framförallt lärarna till influencers, men även forskarna, de som inte kanske har fått påverka och influeras mycket tidigare, här kan göra det. Den här modellen ger en jämbördig och trygg samverkan mellan de tre parterna vi har pratat om, lärarna, forskarna och bolagen, där man kan utveckla tillsammans, utveckla både undervisningen, de digitala lärresurserna och framförallt utveckla kunskap tillsammans, för det är det vi behöver. Vi behöver mer kunskap för att det ska bli bättre lärresurser, bättre undervisning så det blir bättre för eleverna. Det är ju det vi vill. Småningom i slutändan. Och vi kommer att börja nya tester i Swedish EdTest-arenan till hösten. Man kan gå in och kolla på den här arenan och registrera konto redan nu. Om man går till edtest.se, QR-koden. Det ligger några infoblad som har den här länken också. Tipsa dem ni känner som ni tror skulle vilja göra detta så att vi får ännu fler som är med och bildar mer kunskap om de här viktiga frågorna framöver. Med det vill jag tacka er så jättemycket för att ni ställde upp och kom hit. Tack. Anna, Hanna, Jenny och Lars, tack så hemskt mycket för det här och tack till alla er som har lyssnat. Och ha nu en fin Almedalsvecka.